Hello team, welcome to Combat Ready HQ. Welcome to today's video. We are on episode 14 of 16 of the Jägarsoldat series. This is the Life as a Soldier episode. They've just completed the beret test in the previous episode, which I'd love to be able to do. So if anyone in Swedish military can get me over to Sweden for a few days so I can give that test a try. It looks absolutely mega, but I hope you enjoyed the previous episodes. Nearly done now, nearly completed the series. It's been absolutely brilliant. Check out the original video in the description as always. But we're going to get into this one. Please like, subscribe, share, whatever you can do to push the channel and the video. I hugely appreciate it. Comment below with your thoughts as always and what you want to see next. But what we'll do, let's get into it and let us know what you think. Helt för jävligt kommer det bli. Och det vet man om redan nu. Jag är skitnervös, helt ärligt. Som sätt och vis var ett slutmål under hela GU-året. Det ska bli kul att vara med i en sån stor övning. 500 man kanske. Det är beryktat som den tuffaste utbildningen du kan göra. Efter baskeprovet kommer rekryterna att lösa uppgifter i gruppsram. Alltså gruppen blir den minsta enheten som tillsammans utgör en pluton. Nu väntar en rolig period för rekryterna. De kommer att ha helikopterutbildning, genomföra skarpskjutningar och annan samträning. Nu börjar egentligen livet som soldat att ta form. Hade du varit anställd som soldat så skulle din arbetsvecka kunna se ut på det här sättet. Jag var jävligt stolt att vi klarade det som grupp. När vi fick reda på att grattis, ni har klarat baskeprovet. Nice one. Ja, men det var väldigt, väldigt kul. Familjen kom, flickvännen kom. Det här är ju första och enda gången de får se hur vi har det. Det är fantastiskt att ha så här många anhöriga här idag. Och jag lovar er, det kommer att bli en fantastisk dag. Ni gör vårt arbete lättare. Ni gör att vi kan driva utbildningen längre. Ni ska bära basken med stolthet i visshet om att ni är en del av en utvald skara. Basken på! Just before we go into this, you can't imagine, like, it's really weird. Some people might just think, oh, it's just a beret, but it's actually not. I remember when I was on P Company and you're on parade and they tell you if you pass or fail, and then if you pass, you get given your maroon beret. If you fail, you have to turn to the right, stand at the back of the parade and face away from the parade. There's no family members there, but that's how it is. And then you also get given your cat badge in recruit training. It's a basic training. So after the first 6 weeks, you take off the Harrogate or Purbright cat badge and you put on your regimental cat badge that you're looking to join. And it is actually such a sense of pride and proudness that you feel. You've put yourself through absolute hell. It's not just the beret test. It's the full, what they've done around 6 months or more up until this stage. It's all of that, being away from the families, the constant inspections, up early, working all day into the night, the exercises, and then the beret test. And it was the same with P Company. It's a goal that you have your eyes on for so long. You really, really want it, and you finally get it, and the feeling is amazing. Det var riktigt gött alltså. Sitta i fästningskyrkan, lyssna på Carolus Rex av musikkåren. Oerhörd lättnad att klarat av det. Man mådde så jäkla bra. Jag har aldrig någonsin varit så stolt över en grön tygbit på mitt huvud någonsin. Jag tror min pappa grät. Huele a zorro. No, huele a leña.
När du kommer hit och lämnar ditt civila liv så kan det kännas att du går in i en annan värld. Men samhällslagen, det gjorde var att den kopplade ihop de här två världarna. Så man förstod att oavsett hur jag mår här så har jag alltid personer där hemma. Och det är väldigt härligt att ha det. Det är och var en extremt stor stolthet och visa upp vad man genomfört. Att man, jag vet inte, alltså, bara för att ha dem här och se vad man gjort. Och, ja, det var stort alltså. När vi ryckte in så kändes det som att det var så himla långt bort. Och sen så nu står vi här och sen så har vi klarat basket. Alla i andra förstånd, så det är jättekul. Så jag kommer bara ihåg de första 2 veckorna här. Och det var helt slut och vi bara, kommer du klara det här? Bara, jo men det kommer det. Och nu så är vi här, det är ju helt... Visa runt hur man bor. Jag har sagt, det är skyddsmasken. Det är bara slita ut när du känner gas. Driva på den. Det här är min... Det där var inte speciellt slätt. Nej, men någon har suttit i den. Jaha. Den var slätt. Det skulle kunna vara en klona som hoppar en meter upp när han tappar den. Ja, nästan. Visa vapensystem, vilka fordon vi har i galten. Min mamma var läskigt intresserad av vapen. Oj. Det där fångar du upp rekylen. Ja, men nu fattar jag. Ser du någonting? Nej. Är det rödpunkten igång? Ja. Och nu då? Stöd på lås. In. Där, ja. Sväng, res upp ryggen och sväng till. Snyggt! Man går. Families love doing this. I remember the Families Day. Han är ju betydligt klokare nu och han tar saker och ting på större allvar. Och... Han kan bädda sängen, va? It literally changes you as a person. I remember leaving phase 1 training, even after the first 6 weeks, I was a completely different person. So when I joined, and I've seen it when I've been an instructor at Purbright, they join as a like this, and they finish a completely different, better person in so many different ways. Tiden efter det var det ganska lugnt och mycket fokus på utbildningar. För att på något sätt forma soldatmaterial och göra oss till bra soldater. Då lärde vi oss att ilasta och urlasta gruppen med understödsvapen och ryggsäckar. Det är ju ganska trångt, så det är liksom, man ska ju bara in med allting snabbt och sen och på snabbt med bältet och sen lyfter man. Jag trodde inte vi skulle åka helikopter på riktigt. Det är ju fränt liksom. Åka riktig helikopter var mäktigt alltså. Det är det faktiskt. Den är riktigt cool. Det är ju helikopterutbildning på schemat. Jag tror inte själva uppgiften i sig kommer inte förändras. Istället för att gå så kommer vi åka helikopter och så kommer vi gå ut och lösa uppgift på samma sätt. Bara att vi slipper gå liksom. You still have to walk some bit. Helikopter kommer, 50 meter. Ganska svårt att öva. Sen ska det liksom landa en helikopter precis framför ansiktet på en. Vi ska flyga helikopter. Det ska bli så kul. Fun bit of training this. I do have to say that flying in a helicopter is an amazing experience, completely different to what you actually think it's like. It is brilliant and I highly recommend it to anyone. And low level flying in a military helicopter is even better. Like Chinooks, Lynxes, Merlins, absolutely awesome. Jävla kul det var alltså. Right Buzz. Ja, vi kommer ju att flygas in i samband med jägarprovet. Så nu i veckan så har vi ju brandövning. Sen nästa vecka så har vi skarpskjutningsvecka. Veckan efter det har vi en stilig bebyggelse. Och jag tror att de veckan framför oss nu kan det bli ruskigt roligt. Get into the fun stuff. Alltså allt vi lär oss av Försvarsmakten, det syftar ju inte bara till krig utan det är ju stöd till civila samhället. Så vi fick lära oss släcka bränder på personer eller hjälpa folk som hade chock allmänt ifall det skulle hända i det civila. Ja, här har vi vår kamrat då, som brinner. Det är ju inte bra. Utan vi kommer med filten
Alla har ju sagt så här, ja, men man släcker bränder så här. Men det är ju bra att få testa också. Och trycker bort, inte gnugga utan liksom smeker bort och kväver elden. Vi ska ju kunna ryckas och lyftas ut och hjälpa till som vid stormen Gudrun eller vid stormen Per. Och om det är skogsbränder som härjar varje år så måste vi kunna hjälpa till. Vid en trafikolycka kanske vi är först på plats och då måste vi vara där, spärra av vägen och hjälpa dem som vi kan hjälpa. It's great how they think about the civilian world as well, not just military life. They're genuinely thinking about their population. Orientering. Sverige befinner sig i ett skymningsläge. Det är som vanligt. Vänta alltid på gruppcheferna och deras ordrar. Jag vet inte vad jag tycker det är kul. Jag tycker det är kul typ. Jag tycker marsch är rätt kul alltså. Och helikopter. Ja, helikopter. Orientering. Sverige befinner sig i skymningsläge. Vår uppgift är att patrullera längs med den här vägen. Det känns ju sjukt att åka så mycket bil som vi gör nu. Det har vi inte gjort. Det har ju gått överallt. Ja, det känns bra. Se vad den här övningen bjuder på då. Karl, han är ju väldigt noga med sin bil liksom. Det är ju hans bil och man får ju följa hans regler. Men samtidigt så är han väldigt duktig. Han är väldigt duktig på att mecka och han kan ju allt om bilar. Så det är kul. Vilken skön låt. Is that music? Springer en man ute på fältet till vänster. Verkar vara ihop. Rädda liv. Varma. Vi har lärt oss släcka bränder på personer. Okej. Vi har lärt oss att ta ut personer ur till exempel brinnande bilar. Vad har du gjort? Jag har gjort CAB. Hallå, är du vaken? Själva soldatlivet. För det första så jobbar man ju aldrig själv på något uppdrag utan det är ju allt tillsammans. Det trivs mycket mer. Man känner att man har fått sin plats i gruppen. Det blir lite som ett andra hem. Nu på våren har vi börjat få den här riktiga känslan av att om man nu kommer bli anställd så kommer det ju, vad det liksom kanske kan bli av det. Nu ska de simma. Jag ska gå och cykla. Ut och marschträna. Det blir ju bara 1 mil på 2 timmar. Det är lilla man fick med för man känner man vill gärna sova också. Ha det gott. Hur går det med tjejen? Ja, det går... Det är svårt det. Jag tror det är ganska stor skillnad om man hade det sen innan eller man skaffar under. För de som jag har varit här inne som har skaffat partner under då den här GUn bygger väldigt mycket på att de kommer hem varannan helg. Medan vi andra då som hade partner sen innan blir lite omställare från att umgås nästan till flera gånger i veckan till att umgås några gånger varannan helg. Samtidigt skulle jag ju säga att om förhållandet överlever hela grejen så är man ju mycket starkare tillsammans än vad man var innan. Yeah, it can definitely put a strain on relationships. Military life is hard and there's a high divorce rate. Vi åkte ju till Värmland för att ha skarpskjutningsvecka. Just nu är vi på Horssjöns skjutfält. Och det är en Look at this, nice. terräng, mycket sankmark och annat. Härligt. det är för jävligt stundvis. I vanliga fall under GMUn så åkte vi buss om vi skulle någonstans. Men efter befattningsutbildningen Great little place to do like range shooting and section attacks. This is framföra fordonen så har vi ju fått en större frihet. Så nu att köra från Karlsborg hit tog ju 3 timmar ungefär. Under de första dagarna där genomför vi strid på gruppsram, det vill säga till mycket mindre skala. För att allting byggde på att man gjorde kortare genomförande som man sedan utvärderade snabbt efter, vilket gör att det är mycket lättare att rätta till fel. Gjorde du något som du kunde utveckla, då utvecklade du det direkt. Alla fick ju utöva sin befattning. Jag tror det tuffast var det nog för gruppcheferna. Så det är mycket att hålla koll på. Vi som pluton ska genomföra i alla fall. På något vis bekämpa passarskyttefordon, skyttar och så vidare. Och detta är då en skarpövning, så det är skarp ammunition vi använder. Ja, samma ammunition man har använt i verkligheten. Yeah, so they're using live ammunition. 3 grupper plus chefsgruppen som ska
tränat ihop liksom. Så många bitar som ska klaffa. Speciellt det är viktigt med säkerheten och så för första gången. Så det är spännande. Vi får se hur det går. Jägarland. Det är ett halvt kilo sprängdeg fördelat på 2 stycken kakor. Som man kan ha för att förstöra mindre ammunitionsupplagor och så vidare. Information från spaningsgrupp som har verkat tidigare i veckan, så finns det en underhållsgrupp här uppe som ska nedkämpa fientlig underhållsgrupp. Vid delningspunkten kommer en grupp att utgå för att understödja en grupps anfall upp mot underhållsgruppen. Som så, vi har en sidogrupp uppe på höjden. Jag pekar. So I'm guessing that's fire support. Yeah. Åt oss. Vi kommer flytta oss på skytteled runt kullen. Jag pekar. Höger sida runt kullen. Genom Bräske. Därefter kommer vi nå en vitväg och fortsätter med en grusväg som ledstång fram till anfallsmålet underhållsgruppen. Slut. So you've got your assaulting section, your fire support section, and your section in reserve, and that's what he's basically talking about. From your platoon, they're suppressing, giving fire support, and then they're going to go around and assault, and then you have a section in reserve to come up, take over if need be, or after that target has been neutralized or destroyed. It's getting real proper real life now. Really good the way they're working as a platoon. Så really exciting. Ska du utnyttja tyngre vapensystem, kulspruta 58 och granater? Ja, order utgrupperar på runt omkring försvar, beredda framrycka på skytteled. Slut frågor. And obviously this is live ammunition, so they've got to be really careful safety. Communication is key. Alltså man räknar med att soldaten ska känna till då var kulan kan studsa. Sen har man en säkerhetskontrollant, en officer som följer med. Gruppen eller patrullen kan ha ett LT, men sen ser man att någon soldat har sin kropp och pipa fel. Då kan man ge honom ett individuellt eldförbud då. Eldförbud, uppfattat. Långa strider och långa förflyttningar. Och inte bara att man gör en övning och sen är det klart liksom. Utan man måste hålla fokus en längre tid. So yeah, basically, you'll always have a safety following up behind you, and they'll have their arcs, and that's what they're looking at, where your barrel's pointing and where the round can sort of ricochet off to. Obviously, on operations, you're not going to have that. You need to have full situation awareness, but during training, they want to, safety is paramount, and you don't want any sort of accidents or fatalities that shouldn't really happen in training. So they will basically just tell you to cease fire, they're engaged, or you might have to basically come off target slightly to make sure you're back within the arcs. That's all they're doing there. Normally they have some sort of high vis on their helmet or their body armor. They don't do that, but you can see that they are standing out there, standing there. Very tough terrain to work in this, especially for safety wise, so they're doing really well. Har vi hela gruppen här? Jag kastar spräng! Jag kastar spräng! Spräng kommer! 1000! 3000! So I mean, using live grenades and everything. Andrag har eldförbud! Jonsson, apteras! Jägarladdning på ammunitionsupplaget, framåt! Och det var kul för det känns som att det verkligen var en jägarstil. Jag tycker det var häftigt för att man fick ju mer förståelse hur realistiskt det kan vara. Okay, so there's obviously medic, injured.
Great exercise this, really good. Really testing them. Vi arbetar med röd omgång och röd omgång är att ta hand om skadade då tillbaka i läget. Säkra, stäng. Vi höll väl på i en lite mindre än 4 timmar. Jag svettas ju ofantligt mycket, speciellt med kroppsskyddet på och utrustning. Går jag åt 5 liter vatten liksom, bara för ett genomförande. Och det är vad man har med sig. Vätskesystem på ryggen. Fint, så här. Lättuppkomlig macka. Yeah, so that's a camelback. You know, I don't know if that's accurate. He said he used 5 litres. It doesn't look too hot there. It still seems pretty cold. You've really got to ration your water. I remember when I was in Kenya, it's 40, 50 degrees and all you had was 5 litres and you were doing that for 4, 5, 6 hours, doing tacks all day, going through the lanes. So you've really got to learn how to ration your water and prepare correctly. So yeah, he's obviously understanding that, doing it now more realistic. He's like, okay, I've gone through 5 litres of water. Okay, take a mental note. What have I done? How much should I be drinking? Camelbacks are brilliant because they're easily accessible, but you do have an issue sometimes where you end up drinking too much. But overall, this exercise is brilliant. They are working really well. I think, considering, you know what, they're 7, 8 months in, none of them are like senior yearly experience. They're all still very young in their sort of, you know, military life. And the roles they have, they've learned very, very well. Really good to see. Top tier unit. Jag är 23. 25. 24. 19. 25. Ja, 20. 19. Ja, vi snackar rätt mycket om det, att om man jämför de här fältveckorna och de första liksom. En enorm Massive difference. It's It's great to see. I've loved this series. Bra. Då har vi ju genomfört ett helt genomförande. Tog det längre tid eller kortare tid än vad ni hade förväntat er? Längre, ja. Men så här är det. Det är det här som är striden. Plutonstrid. Det tar jättelång tid. Det finns en sån klassisk devis liksom i det militära. Man är aldrig bättre än sitt första genomförande. Då vet man ju ingenting. Så som man gör första gången hade man gjort om det var på riktigt. I samma situation. Strid i byggelse kan det vara den roligaste veckan vi haft hittills. Plutonen mötte ju färdigutbildade jägarsoldater. Det tyckas vara omöjligt uppdrag. Brilliant. Yeah, really, really well. And like I said, it takes so much longer than you actually realise. People don't realise how long it actually takes to do a section or platoon attack. Section attack you do pretty quick, but to do a platoon attack it can take a while, especially in that sort of terrain. So they've done really well. You saw how all the training come together. Confidence, the way they had specialised in their certain roles with fire support, medics, driving, and they all work together and it comes well. And you can see how these are one of the top tier units within the Swedish military, and their training is so long. The stuff they do is absolutely brilliant. That's just down to the simple things of learning how to put a fire out on a body. So important for military life, but also to take away in civilian life. Really, really impressed with all of this, and I hope you've enjoyed it too. Make sure you check out our merch and our coffee. Check us out on Instagram and our free Discord, and I'll see you soon.